Två andra lag indragna i sträckstriden är AIK och Brynäs. Brynäs här med ett klapp-klapp-spel som backen Lars Jonsson får avsluta. Jonsson blir en viktig pjäs i Brynäs jakt på slutspelsplatsen. Ett mål som länge såg ut att bli avgörande, men importerna i AIK ville annat. McDonald till Pavlikovski, matchen till förlängning och så småningom till straffar. Där Viktor Fast visar precis hur viktig han är för AIK. Viktor Fast, stor matchhjälte.